Vad är det för macka du äter? Morfars macka, ja. Vi tog med morfars bröd. Morfars mat var tydligen god. Morfars hälsonyttiga tråkmat var oftast godare än mina hemlagade saker med grädde och frukt och... Ja? Billy lagar morfars bäst och godast mat. Morfar, ja. Jättepatron. Oj! Oj, vad det kan. Ljus, ja. Bra. Vad gjorde jag? Vad är det? Tända, ja. Bra. Alltså, Billy börjar snacka så mycket under julhelgen. Åh, tända, säger hon. Mer är hennes nya. Mer. Och så tecknet för mer. Mer. Vi ska åka till Göteborg idag. Alltså, jag är helt förvånad att vi har en hyfsat lugn morgon. Ja, nu borde den inte vara så lugn längre. Nu ska vi dra om 35 minuter. Vi ska fira nyår hos Billys gudmor. Har du klätt på dig själv? Vad bra! Vi ska gå nu. Du har varit så duktig och, eller duktig, men du har varit så glad den här morgonen. Jättekul! Ja, allt blir så mycket enklare då. Ja. Kom igen då. Jag har lite bråttom. 2 minuter. Kom nu, Billy. Vi hann. Första gången du ska åka tåg, Billy. Stort tåg. Ja, vi har plats. Ja, tyvärr fick vi ingen fönsterplats. Nej. Jo. Dörr, ja. Det är en dörr. Vilken färg är det? Det är grön, ja. Billy ville upptäcka lite. Det var en sån snäll kvinna när vi kom in i vagnen. Eller då två precis. Så började Billy gråta och det var lite jobbigt. Och så bara frågade hon om jag behövde hjälp. Så himla snäll. Och det gör så mycket så hon behövde inte hjälpa oss så mycket. Jag bara bad henne kolla var våra platser var. Och om vi skulle ställa en väska precis vid ingången där det fanns plats. Eller om vi skulle ta med väskorna dit. Så hon kollade och bara, det finns ingen plats för sådär mycket väskor. Då ställde jag den i början. Det var superbra med den hjälpen. Jag blev typ helt tårögd. Det var men tack. Alltså gör så mycket. Jag ska komma ihåg det. Vi ska alla komma ihåg det. Men det gör mycket att bara fråga så här, behöver du hjälp? Bra hittills. Men jag är inte så nervös heller att det ska gå dåligt för att jag kan ju fortfarande ta till amningen. Och det är så skönt. Annan. Okej. Okay. Sitter du? Annan. Annan. Var är fönstret? Nej. Ja. Grisiga.
Framme. Åh, Billy får åka sjalen. Hon har inte somnat på tåget. Jag trodde hon skulle göra det. Alltså, hon är trött nu. Jag har tung ryggsäck. Och väska och väska. Nu drar vi. Göteborg, Billy. Billy fick psykbryt på spårvagnen. Så nu ammar hon. Tur. Hon blev jätteledsen för att jag satte mig ner. Hon höll på att somna. Jag blev alltså glad av att komma till Göteborg. Det känns som så här. Jag flyttade hemifrån och flyttade till Göteborg. Jag har bott här ganska mycket i omgångar. Jag har haft en lägenhet här i jättemånga år. Jag har inte kvar den nu, men jag älskar Göteborg. Trots att det alltid är dåligt väder. Men jag har typ alltid bott här när jag har varit fattig. Så här, student eller arbetslös. Så att min första känsla när jag åker spårvagn är alltid att jag ska kolla efter kontrollanter. För jag har plankat så mycket i Göteborg. Jag hoppas att det är preskriberat nu. Men nu hade jag biljett så då kan man sitta lugnt. Är det vove? Ja, det är en vove här. Den är fin. Här får du lite ägg. Nej, för du vill ha bulle. Vad är det? Bulle. Bulle? Ja, du sa det. Vad sa du? Bulle. Bulle, ja. Jättebra. Mera. Himla kul att komma till ett hem med massa leksaker, va? Och Karo, som hon heter, min kompis och Billys gudmor. Hennes familj är nämligen... Köra bilen, gör det! Uppe i Norrland och firar deras morfar som fyller 70, tror jag. Något sånt är det. Så hon är liksom själv här i stan över nyår. För hon är också skådis och hon ska spela föreställning. Så hon kan inte åka till fjällen. Så då är vi här. Men så kommer hennes familj och hennes barn som ju vi vill träffa. Och hennes kille också. Så vi hinner träffa dem lite grann innan vi åker hem. Men nu har vi lite... egen tid med gudmor. Men hon är och handlar nu. Så nu är vi lite själva här. Brum brum. Är det bilar? Ja, vad mysigt att vara här. Så himla mysigt. Det bara känns så här. Ni vet när man har förberett sig så länge. Alltså bara, jag var tvungen att åka hem. Från pappa hade jag egentligen tänkt åka hit direkt från pappa. Men jag var tvungen att åka hem för jag hade jobb att göra. Så jag satt uppe på nätterna, sent på nätterna, knappt sovit någonting för att hinna massa jobb, massa spikergrejer. Men nu är det jag gjort och jag har varit, alltså bara att packa. Alltså att packa, särskilt när man har en sån här. Det tar ju flera timmar. Jag förstår inte hur det går till. Så nu så här, äntligen är vi här. Och tågresan har gått bra. Va? Är det gris? Är det Peppa Gris? Va? Nej. Och där är Kira. Thank you.
Tända? Nej. Okej. Hon går in här hela tiden. Ja, och Rushkana säger du, ja. Ja. Hon älskar den här Rushkanan. Ja, det var kul det här. Men du ramlade från den igår. Det var inte bra. Du ramlade, ja. Mm. Du ramlade. Ja. Ska du åka då? Åka Rushkana, ja. Nu gör vi som när Billy var liten. Hon har ingen overall på sig. Utan bara får sitta innanför. Hon har varma kläder. Och så får hon sitta innanför min jacka. Det här kanske är en jättedålig idé. Men vi ska försöka gå på Karos föreställning. Billy borde typ sova. Och vi har fixat en, eller hon har fixat en plats. På tredje balkong. Alltså långt bak. Där det inte är en massa andra som sitter. Så att jag bara ska kunna så här smita ut om Billy blir ledsen. Första gången Billy går på teater. Jag hoppas att det här ska gå. Alltså det är ju en vuxenföreställning. Det är ju inte så här. Ja. Något för henne. Men hon kan säkert tycka att det är kul ändå. Men jag hoppas lite att hon somnar så kanske det funkar. Att jag ser hela föreställningen. Platser än vi hade bokat faktiskt. Inte på översta balkong. Utan en balkong ner. Vi klarade Billy, va? Vaknade efter applåd. Eller i applådtacket. Typ för att jag gick ut då, tror jag. Men jag är så glad. Alltså det är första gången jag är på teater sedan Billy kom. Alltså, så himla roligt. Jag fick se hela. Och jag är så glad. Hon var på väg att vakna ett par gånger. Sista gången var kanske 20 minuter innan det var slut. Och då kände jag så här, oj, nu är det på G. Då ställde jag. Oj, jäklar. Oj, jag tänker alltid på Carmen. Hon är så rädd. Hörrni, smäll inte smällar och fyrverkerier. På nyårsafton, gör något annat fint. Det är inte bra för djuren och naturen. Och gud, det är... Fan, djuren dör och... Naturen dör. Nej, gör inte det. Usch. Hur som helst, jag kände att Billy var på väg att vakna. Och jag... Så då ställde jag mig upp. Så sen stod jag precis vid dörren och bara stod och så här... Vissade henne. Alltså, jag kände mig typ lite hög på livet, eller vad säger jag, men hög på teater. Det var så kul att jag fick se. Oh, det var länge sedan jag var på teater. Nu har vi handlat till nyårsmiddagen. Hej på dig. Är du nyårsfin, Billy? Jag ser på dig. I din lilla Wednesday Addams klänning. Adams. Mm. Titta, jag melon. Ja, det är gott. Russin. Hur säger man russin? Ja. Bra, Billy! Jättebra! Ja, hos morfar jag fick du russin.
tatuering då? Vad är det för något? En elefant, ja! Du ser. Är det en telefon? Precis, är det en telefon? Ja, hästen, ja. Och stolen. Ja. Hästen sitter på stolen. Nyårsdagen! Idag blir det mysa i pyjamasar hela dagen. Tack för att ni har tittat. God nytt år! God nytt år!